Är mycket. Ja, jag tycker det. Ja, här är jag igen. Jag tog en liten paus, jag ber om ursäkt. Men jag har varit lite grann på resa och tagit hand om mig själv lite grann. Och sen är det ju så att det är ju så mycket nu som händer, så man vet ju inte var man ska börja någonstans. Men jag har, det står på kö här uppe, och tills det kommer ut här, vilket det gör väldigt snart, så tänkte jag bjuda på en liten pausvideo här från Let's Dance-perioden. Och jag fick ju frågan många gånger så här, eller får det fortfarande, det måste vara kul att vara med i Let's Dance. Ja, det var jättekul att vara med i Let's Dance. Men det var ett jävla jobb, kan jag säga. 6-8 timmars effektiv träning per dag under hård ledning. 67 dagar på raken. Try that. När jag kom fram till rumban såg jag ut som ett vandrande plockepinn. Och var tvungen att käka måltidstillskott som elitidrottsmän gör för att överhuvudtaget kunna sprattla runt det här. Den här köttsäcken. Men i alla fall, tills det kommer lite andra skott här, så bjuder jag på den här lilla pausvideo. Yeah. Här kommer en liten repetitionssekvens från Let's Dance. This is behind the curtain, som vi säger. Mycket nöje. 1, 2, 3 och 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 och 4. Och 6, 7 och 8. Tap, ha, hu, ka, ba, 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 ba. Ah! Och detta är förenat med smärta i mitt fall, för att jag är så stel i mina höfter. Den här vanliga biologiska funkar, men det här funkar inte lika bra. I'm sorry. Bam pa pam, bam pa pam, bam pa pam, bam pa pam. Ja, så där kunde det se ut. Och som sagt, ha hårt arbete, men det var också väldigt, väldigt roligt. Och jag dansade under en synnerligen fantastisk ledning. Så var det. Men tills det kommer lite nya skott här, vilket det gör snart, så vill jag bara säga, dela, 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 dela. Därför jag har märkt att mina klipp här aviseras inte på samma sätt längre. Så att ni som följer mig, ni får inga aviseringar. Och det är lite tråkigt, så att dela, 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 dela. Och vi hörs snart. Hej då!